Ja, Jimmy Nybrick får första segern i tredje starten, Conny. Och ja, det började lite halvjobbigt. Det var väl en längre galopp. Exakt, exakt. Så jag var väldigt optimistisk innan loppet för att han, som han visade sen efter galoppet, kan springa ganska mycket. Men han måste också göra det, och det var också lite tema innan loppet. Om man skötte sig, tänkte jag, nej, du behöver helt enkelt ett tag till. Och men sen gjorde han det jättebra, bra upptämpning och kände stark hela vägen. Så det var en bra insats, men man förstod han har lite kvar att bli komplett. Hur är han att sitta bakom då? För från sidan så ser det ut som att det kan vara ganska nära galopp igen. Är det det eller? Exakt, exakt. Jag känner mig än så länge inte alls trygg med honom. Jag får bära honom ganska mycket och hålla honom fokuserad. Men jag tror att i framtiden kommer det försvinna mer och mer. Och då kan jag tävla honom på rätt sätt och då kommer han bli jättebra, tror jag. Känns det med Spartan Kronos som pappa då? Mycket, mycket likhet, stolt häst, väldigt vackert. Spartan var mycket tidigt extremt proffsigt. Så det var en grym häst, inte bara en topphäst, det var en grym häst. Han har lite av honom, men Spartan var mycket tidigare. Han behöver lära sig lite mer bara, så kan det bli bra det här. Exakt, så blir det. Stort grattis. Tack så mycket.